Skriv med ett prefix framför enheten. Så 8000 gram betyder vi har 8 multiplicerat 10 upphöjt till 3 gram. Och 10 upphöjt till 3 vet vi redan, det är kilo. Så har vi 8 kilogram. 500 gram är 0,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 gram. Då är det 0,5 kilogram. Det kan ni också göra. Ni kan dividera 8000 här med 1000. Så vet ni att det är 8 kilogram. Det är samma här. 500 dividerar med 1000. Det går bra också. Och här är det meter. Så har vi 8,7. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3 meter. Så 10 upphöjt till 3 som sagt är kilo. Så har vi 8,7 kilometer. Eller man kan dividera det med 1000. 1, 2, 3. Så är det 8,7. Och det här är ju 10 upphöjt till 3. Fortfarande så har vi 150 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 byte. Det går också att vi har 0,15 multiplicerat 10 upphöjt till 6. Så vi kan skriva den här som 150 kilobyte eller 0,15 megabyte.